Observera att tåget stannar inte i Trångsund, Skogås och Jordbro. Tåget stannar inte i Trångsund, Skogås och Jordbro. Jag har aldrig haft problem med på gamla bilar man har haft. Och nya, då ska det tydligen gå så här. Men ibland monteras till bilen på flera punkter och kanske i ditt fall det blir mer yta som kontaktas. Det ligger emot plattan där bak, men kanske inte är det fastare. Ja, jag har inte tänkt. Det såg ju när jag var på. Jag tänkte fan, det där hoppar fastare. Jag har som tur på min motor, det är ju så här så där kan jag hänga den ute och så skruntar man, men inte stilla nu. Men annars är det ju att tänka.
Stockholm 26. Jag hade också butik till mobilen i handen just nu. Ja. Det finns massor. Ja. Sen det var linje och sen efter stället blev det massor. Innan det då stannat. Observera, tåget stannar inte i Jordbro.
Tåget framme i Västerhaninge. Tåget fortsätter vidare mot Nynäshamn. Dörrarna stängs. Ja, ty to jest chuj. Jadę na urząd wezmy, tego swego czasu. Tego. I jest jeden wagon, całkiem jest to nowy pociąg, jeden ten, nie? I tam nie wchodzi, dziś za to nie to nic. Ja mówię chuj, wpierdolę się do przodu, będę miał mniej iść. Wiesz, peronem, nie? Ty, ja wchodzę w środku, tak, tak ja radę, nie? Leży żółt, tu taka kupa na pierdolona, na lamę, a ten sobie dupa na pierdolę, nogi, tu kurwa, a tu dupa na pierdolę, kurwa, ja. Będziemy musieli firmę zamknąć. Nie, no wiesz, dzieci. Kurwa, ja nie mam gdzie mieszkać, już nie mam to. Wiem, ja bym miał gdzie pożyczyć, to bym pożyczył, ale nie mam gdzie. Ale ja nie jestem winien tej sytuacji. Nie. Nie, tak jak tam pytam.
Älvsjö-Nynäshamn tog ett slutstation.